En socialdemokratisk riksdagsledamot är nu spårlöst försvunnen efter en trafikolycka i december. Hon har blivit delgiven misstanke om brott men hävdade själv att hon körde in i bussen för att hon var påverkad av mediciner som hon hade recept för. Socialdemokraterna har alltså sökt med ljus och lykta men inte lyckats få tag i deras riksdagsledamot som lyfter ungefär 70 000 kronor i månaden. De har till och med nu gått ut och i media och försökt få kontakt med henne. Men inte nog med det, Socialdemokraterna är nu desperata. Många viktiga förslag i riksdagen kan avgöras via bara en röst. Särskilt invandringsrelaterade förslag är uppe på agendan. Så Socialdemokraterna och regeringen är i stor desperation efter just denna röst. Vilket förklarar varför de gått ut i media och eftersöker henne. Hela deras liberala invandringspolitik kan alltså falla på att deras riksdagsledamot har gömt sig efter en trafikolycka som polisen misstänker är drog eller alkoholrelaterad. Socialdemokraterna har alltså tappat bort en av sina egna riksdagsledamöter och nu är de desperata. I dagsläget har vi alltså en avskalad riksdag på 55 ledamöter på grund av rådande läge. Riksdagen har sett ut så här i över ett år. Men låt mig fråga er. Tror ni att det finns något som helst sammanträffande kring varför Socialdemokraterna håller kvar med näbbar och klor kring den avskalade riksdagen när de inte riktigt hittar sina riksdagsledamöter som är en direkt avgörande röst annars? Kommer regeringen våga gå tillbaka till en fulltalig riksdag utan denna avgörande rösten? Det är frågan, men tills dess så kommer hon antagligen fortsätta gömma sig.